save up mid and stay again then from Gummy Day. Says I'll spawn out then storm, call out Helga. You're the end gone deal. You're the upper nail, the fat, the cock, and the stone, and the steel. Oi, concurrence's union. Some spion. Spring of me, run some earns for circle or he died. Tell Sales, bow that with Benson, call that with Hergo. You're the end gone team. Go to up at the mail and the fine and the bulk and the stone and the steel. Skilled and horse put it late. So I'll spawn out then stop. Call out Hugo. Oh, you're the end gone deal. You're the up and the mail and the fan and the dog and the stone and the steel. Var står vi nu då? Ja, nu har vi kommit till Fulltofta. Östra Ringsjöns östligaste strand. Fulltofta är ett friluftsområde, mycket skogar och det finns en slott och kyrka där från medeltiden, kanske rent av till och med 1100-talet, jag är inte riktigt bra på årtalen, men det är väldigt vackert där. Och friluftsområdet är ju ökänt för att det är väldigt mycket brottslingar som dumpar sina offer där. Ja, tanken är att vi ska avnjuta en lunch på Ringsjö Värdshus. Det är alltid dags att välja varenda sekund och minut. Den dag du slutar tvivla, då är din frihet slut. Så jag säger spana åt vänster.